Hi guys, may adlaw sa tanan. Kung sa Bisaya pa, mayong adlaw. Ug sa Swedish, good dog, good dog. Karon mag exercise ta. So to stay healthy and sexy, so mag exercise. Charan. Okay, dangog man sa gawas, very slidey og naapay snow. So mag biking ra ko diri sa sulod. Sa balay, of course, pasingo tagamay kaya nun healthy. So sa karon mag-start ko sa timer o power plana na ko 1 hour kapin, maybe 1 hour and 20 minutes, so para taas-taas tagagi. So also so 1 hour and 30 minutes. So mag timer ta karon, i-start sa nato ang bike. So ako ra isa karon guys kay akong anak nilaag uban sa iyahang grandma. 67 85 minutes. Okay, and then we gonna start. So that, and then we start this one too. So we'll see kung makasurvive. So it's gonna be boring guys. Watch out. So just take it easy, we just take it easy. So maminaw tag music kadiyot. Unsay nasa radio.
Vi behöver en ny eftermiddagstimme. En timme som kan vara roligt. Ni har. Jag har tagit fram musik från Lisa Nilsson, Blue Lagoon, Savage Garden och mycket annat bra där vi fortsätter med den perfekta mixen här på Mix Megapol. På Mix Megapol är blandningen viktig. Och 80-talet är väl det bästa, tycker jag, i alla fall. På Mix Megapol får du verkligen blandad musik. Den perfekta mixen. Eftermiddag på Mix Megapol presenteras av vitdjur.com. Däck och fälgar på nätet. Nyss hemkommen från USA, Magnus Samuelsson, berätta. Vet du, där har de inte hört talas om BDS. Hur menar du då? Fast pris direkt och åka service från deras hemsida. Det vet väl alla. Ja, du tänker så. Gör som Magnus Samuelsson, boka service hos BDS. Nu kan du både beställa och betala dina favoriter direkt i McDonalds-appen. Och om du vill så kan du hämta upp den nylagade maten utanför restaurangen. Välkommen till McDonalds. Hej, det är Anders på Euromaster här. Dags för sommardäck. Du kan enkelt handla på euromaster.se och få däcken till din Euromaster-verkstad monterat och klart på din bil. Just nu har vi 15% rabatt på alla däck från Pirelli. Självklart med rätt däckgaranti. Besök närmsta Euromaster eller euromaster.se för att handla däck och boka skiftet till sommardäck. Välkommen till Euromaster. Måd på OKQ8 här. Du vet väl att hur ren eller smutsig bil du har avslöjar hur du sköter din kroppshygien. På OKQ8 har vi Sveriges bredaste tvättutbud med allt från automattvätt och tvätta självhallt till snabbtvätt med kem på plats. Låt folk veta att du duschar. Tvätta bilen på OKQ8. Visste du att spel är världens största underhållningsindustri? För de allra flesta så är spel kul och spännande. Men för vissa kan för mycket spelande leda till problem. Därför har Mr. Green utvecklat ett Green Gaming-verktyg som håller koll på ditt spelande och varnar dig om det börjar gå för fort. Mr. Green vill att spel ska fortsätta vara roligt och självklart säkert. Vad har du på fötterna? Ett par skyddsskor? Jag vet inte hur dina fötter ser ut, men jag är övertygad om att CV har en sko som passar just dig. Prova nya Air Racer. Med hög komfort och en sula som avlägsnar fotens fukt. Air Racer, en skyddssko från Sievi. Sievi. Stormen som lamslog delar av E4. Håller klimatförändringarna dig också vaken? Lyssna på Super Soothing Climate Progress Engineering Tracks. Där vi på Vattenfall kommer prata och prata och sen fortsätta prata om de tekniska framsteg som görs på väg mot ett fossilfritt liv. Varför? Helt enkelt för att vetenskapen säger att det är bra att höra om det. Vattenfalls Super Soothing Climate Progress Engineering Tracks finns på Spotify. Nu har vi altanveckor hos Boglist. Vad sägs om 3 liter träolja från Hagmans för endast 129 kronor? Hitta din närmaste butik på bolist.se eller handla allt du behöver online. Boglist, din lokala bygghandelskedja. För proffs och hemmafixare. Het asfalt klibbar mot bildäcken när du missar avfarten. Med flit. Hamna på E4 istället. Kör norrut. I timmar. Du stannar till i en glänta. Kliver ur bilen. Solen strilar genom tallarna. Och det är lite för kallt för shorts. Nokian hacka sommardäck. Det är en vacker resa. Bra fönster växer inte på träd. Bra fönster är träd. Det är ingen slump att vi på SP Fönster hämtar vår råvara här i skogrika Hälsingland. SP Fönster från Hälsingland. Designa själv med fönsterväljaren på spfönster.se. Föreställ dig en färg du aldrig sett förut. Vi på Alcro har tagit fram en helt ny fasadfärg. Bestå briljant, ger en enastående kuloråtergivning, skyddar fasaden och får den att se nymålad ut längre. Läs mer på alcro.se. Kalle, är du klar med löpsedeln? Du vet, garageportexpertens världsnyhet. Yes,
sitter som en smäck. 35% i 30 dagar på garageporten Smidig. En garanterad kioskvältare. Just nu kostar vår nya port GPS Smidig bara 8900 kronor. Garageportexperten. Vi ska leva tillsammans tills döden skiljer oss åt. Han gick väldigt bra. En ny dramaserie med Linus Wahlgren och Kristin Meltzer. Allt har jag gjort för att göra den här skilsmässan så smidig som möjligt. Om livets stora vägskäl. Du behöver en drink och kanske ligga lite. Udda veckor. Streama nu på Discovery Plus. Hej, det är Lina från Linas matkasse. För 13 år sedan startade jag och min bror det som idag är Sveriges populäraste matkasse. Nu har vi lanserat en stor nyhet. Sätt ihop din egen veckomeny med över 40 rätter att välja mellan. Beställ nu på linasmatkasse.se så får du 30% på dina två första matkassar. Smaklig måltid. Nya pepperjack and chili tar smaken av chili till max. Med färsk picklad chili, pepperjackost och chili-majonnäs mellan två friska bröd. Beställ och betala direkt i appen så är maten klar när du kommer fram. Välkommen till Max, Sveriges godaste burgare. Vi på Bjurfors är ett av Sveriges största mäklarföretag med känslan av ett litet. Och för vi möter varje ny bostadsaffär med samma engagemang som vi har gjort i över 50 år. Och vi vet att det lönar sig för dig. Ta ett steg upp med oss på Bjurfors. Mix Megapol och Nordax Bank presenterar Hej Ekonomi. Kan man få bolån utan fast anställning? Hur funkar jämställd boendeekonomi? Ställ din fråga på Nordax eller Mix Instagram. Svaret kommer du sen kunna lyssna på här eller på mixmegapol.se. Hej Ekonomi i samarbete med Nordax Bank. Teknikdelar.se. Coola tillbehör och reservdelar till din mobil och surfplatta. Teknikdelar.se. Eftermiddagen på Mix Megapol presenteras av Mekonomens tidsbokning för däckskifte. Hallå, jag heter Maria Lindberg och jag har nog världens bästa jobb. För jag får prata med hela Sverige och spela fantastisk musik. Sing off now, guys! Varje förmiddag finns jag här direkt efter Gryf och Kjell med vänner. Och musiken är blandad såklart. Den har varit första mixen. Gryf och Kjell med vänner presenteras av Kry. Läkare, sjuksköterskor och psykologer i mobilen. Hörru Jakob Högqvist. Ja? Kan du dra en rolig historia inifrån ett påskägg, tror du? Ja. Vad blir man om man äter ett elskåp? Rottnet! Så skönt, det luktar så äckligt där inne. Vi har massa artister i våra påskägg. Den av er som först kan avslöja artisten får fina påskpresenter av oss. Vi har fortfarande några ägg kvar efter påskhelgen. Varje morgon klockan 7 och klockan 8, då går vi in i hönsgården. Så häng med oss då. Så hörs vi imorgon när du vaknar här på Mix Megapol. Vi ger oss in i en ny eftermiddagstimme då som leder oss fram till denna tisdag kväll. Ray Mattsson heter jag som står i studion här i Växjö och kommer att fortsätta bjuda dig på den perfekta mixen efter det här. God eftermiddag. Välkommen till Mix Megapol. Klockan är 17. Här är senaste nytt. TV4-nyheterna börjar med att det inte är aktuellt för Sverige att ge bort vaccindoser till länder utanför EU. Det här säger socialminister Lena Hallengren. Utan hon menar att beslutet är att vaccinera svenska folket så fort som möjligt för att se till att hela befolkningen får skydd. 35 nya dödsfall har rapporterats in i covid-19 idag och totalt har nu 13 533 personer avlidit av sjukdomen i Sverige. Och enligt Folkhälsomyndighetens senaste webbenkät så är viljan också stor bland svenskarna att vaccinera sig. Det här framkom under myndighetens pressträff idag. Och det handlar om att 91% av de som är tillfrågade svarar att ja, de vill troligen vaccinera sig. Knappa 70% säger helt säkert att de vill vaccinera sig och dryga 20% troligen. Men att de har en del frågor som berör dem, sin medicinska situation och så vidare. Det sa Karin Tegmark-Wisell som är enhetschef på Folkhälsomyndigheten. Och Nordkorea drar sig ur sommar-OS i Tokyo. Det här uppger landets idrottsdepartement. Och anledningen är att man vill skydda sina idrottare från coronaviruset.
OS i Tokyo hålls mellan 23 juli och 8 augusti. Och det var det senaste från TV4-nyheterna. Jag heter Emily Olsson. Vädret presenteras av Biltemas elcyklar och Podplay, en plattform för poddar. Prognosen berättar om kvällen då att det fortsätter vara blåsigt med inslag av snö eller snöblandat regn i norra Sverige. Medan i södra är uppehåll och inte speciellt varmt. Imorgon under dagen så drar sig snöfallet så sagt ligga bort ifrån norra Sverige och i övrigt ser det ut att bli ganska soligt just då faktiskt. Vid lunchtid imorgon varierar temperaturen från 1 minus i Norrlands inland till plus 7 grader nere i Skåne. Heter det grader? Det gör en del grader faktiskt. Nåväl, Reinhardt som står i studion, Mix Megapol, lyssnar till, varmt välkommen hit, nu laddar vi upp ännu skönt in med den perfekta mixen. Här kommer Queen nu. Jobbet. Så här är en låt till i den perfekta mixen. Äntligen på väg hem med Mix Megapol.
som Sverige stämplar ut. Här får du den perfekta mixen. Äntligen på väg hem med Mix med. Så fick du också fantastiska Lisa Nilsson där med låten 100. Mix med på och lyssnar till dig, så att du på väg hem från jobbet just nu, ja, då levererar vi den perfekta mixen till dig. Att åka i bil, buss, cykla eller vad du gör för någonting. Var det kanske någon sån här speciell låt som du känner att du vill höra? Ja, du vet att du kan vara med och välja och som spelas i den perfekta mixen. Det gör det genom att gå in på mixmegapol.se och berätta för oss där vilken just din favoritlåt är. Gör det inte när du kör bil, för att välja, vänta då.
äntligen på väg hem.
Danger Zone här på Mix Megapol. Om en liten stund ska vi ta och titta efter vilka som blev de mest önskade låtarna idag i Sverige väljer. Det blir topp tre listan då som dyker upp efter. Årets guldsen blir Nalle konsert för att hjälpa barn med cancer. Här kommer alla känslorna på ena samma gång. Vi kan inte ha några människor i publiken, men vi hoppas att så många som möjligt kan skänka 100 kronor för att placera en nalle i publikhavet. Du får såklart också vara med på konserten, fast hemifrån. På Mix Megapols guldscen står tre av Sveriges bästa artister. Per Gessle, Petra Marklund och Lena Philipsson. Hjälp oss fylla salen med nallar. För barn och cancer hör inte ihop. Swisha 100 kronor i 90 20 99 1. Pengarna går oavkortat till Barncancerfonden. All information finns på mixmegapol.se. Mix Megapols guldscen 2021, Nallekonserten, i samarbete med Netonet och Nordax Bank. Eftermiddag på Mix Megapol presenteras av vitdjur.com. Däck och fälgar på nätet. Make a pit stop hos Peugeot. Vi är inte lika snabba som en racingdepå, men vi är redo att hjälpa dig med hjulskiftet. Kom in till oss så byter vi dina hjul snabbt och enkelt. För endast 299. Peugeot, vi är med dig hela vägen. Njut av vår krispiga nyhet McChicken för bara 35 kronor. Och du, du vet väl att du kan beställa och betala dina McDonald's-favoriter direkt i appen. Välkommen till McDonald's. Vi på Mr. Green har i över 10 år levererat spänning i världsklass. Oavsett om du gillar de senaste kasinospelen, stora jackpots eller att spela på sport, så levererar vi en prisbelönt produkt. Vi är dessutom Sveriges nöjdaste kunder inom kategorin spel. Välkommen till Mr. Green. Dags för däckskifte. För att du ska känna dig trygg gör vi alltid en säkerhetskontroll när vi skiftar däck. Boka på mekonomen.se. Föreställ dig en färg du aldrig sett förut. Vi på Alcro har tagit fram en helt ny fasadfärg. Består briljant, ger en enastående kuloråtergivning, skyddar fasaden och får den att se nymålad ut längre. Läs mer på alcro.se. Den svenska sommaren är lång. Drygt 1890 kilometer mellan Smygehuk och Kiruna. Genom öppna landskap, i eviga skogar och över mjuka gamla fjäll. Och du behöver inte åka hela vägen. Men varför inte? Nokian Hakka sommardäck. Det är en vacker resa. Här på SP Fönster tillverkar vi svanenmärkta träfönster. Det är god utsikt för kommande generationer i dubbel bemärkelse. SP Fönster från Hälsingland. Designa själv med fönsterväljaren på spfönster.se. Ja, hej, här är pizzan som du har beställt. Men det beställde jag igår kväll. Ja, men det var lite trafikstockning och rödljus och sånt där. Har du också lite problem med lokalsinnet? Hos oss får du mer soppa för pengarna. Och just nu bjuder vi på en liter när du tankar i april. Fixa bara appen om du inte redan har den och registrera dig. Välkommen till Ingo. Billig bensin och diesel. Stormen som lamslog delar av E4. Håller klimatförändringarna dig också vaken? Lyssna på Super Soothing Climate Progress Engineering Tracks, där vi på Vattenfall kommer prata och prata och sen fortsätta prata om de tekniska framsteg som görs på väg mot ett fossilfritt liv. Varför? Helt enkelt för att vetenskapen säger att det är bra att höra om det. Vattenfalls Super Soothing Climate Progress Engineering Tracks finns på Spotify. Larsson, trafikskolan. Tjena, jag skulle bara fixa ett körkort lite fort. Ja, då har vi en intensivkurs om 2 veckor och då tar du med lämplighetsintyg. Okej, nej, men lyssna, jag är superlämplig. Alltså jag sitter i bilen här för spik nu, så. Nu behöver du boka teori och halkbana. Fast just nu skulle jag bara vilja veta lite hur jag startar en sån här Tesla. Men du måste ju kunna köra bil. Nej, den är autopilot. Så att jag tänker att ett körkort i en sån här bil
elbil, det kan inte vara något konstigt alls, eller? Nyhet, vinn en Tesla Model 3 direkt på skrapet. Triss, plötsligt händer det. Ett spel från Svenska Spel Tur, för dig över 18 år. Du, de där färgpennorna du gav lillen. Ja, till hans ritblock, ja. Ja, du ska nu kolla in mot vita staket istället. Okej. Vi har en liten graffitikonstnär i familjen. Oj då. Det blir inte alltid som man tänkt sig. Men ingen fara. Högtryckstvättar hittar du. Hej Bob här. Med stans schysstaste bredband. Signa upp dig för ett år med oss. Så får du surfa fritt i 2 månader med hela 1000 megabit. Och efter det får du byta till vilken hastighet du vill. Haffa nu på hejbob.se/bredband. Funderar du på takbyte? Nordprofil hjälper dig med allt inom byggplåt. Från minsta detalj till kompletta helhetslösningar. Vi tillverkar våra tak själva. I samma eller till och med bättre kvalitet än andra varumärken. Bra service, snabba leveranser och högsta kvalitet till bra priser. Direkt från tillverkare. Kolla in oss på nordprofil.se eller besök oss i Luleå. Emilio Araya och Rosanna Charles diskuterar varje vecka världsproblem, B-kändisskvaller och allt de stör sig på. Ja, vi skiter fullständigt att presentera oss, utan det är så här, vi antar att folk vet vem vi är. Nu vet jag. Den perfekta kombinationen för en podd helt utan filter. Alltså han är ner i den här. Alltså jag sitter och kollar på honom. Ser du det här? Ah. Visst, det här är en sexig, kolla. 2 meter dumheter hittar du på Podplay. Skämtar du? Hela mitt liv har jag älskat ledet av motorer och allting som har med bilar och göra. Reservdelar, tillbehör eller proffs i verkstadshjälp, så vänder jag mig alltid till mina vänner på BDS för att dela min passion. Och det känns tryggt. Gör som Anders Samuelsson. Boka service till fast pris eller handla reservdelar och biltillbehör hos oss på BDS. Eftermiddagen på Mix Megapol presenteras av Mekonomens tidsbokning för däckskifte. Mix Megapol spelar den perfekta mixen. Jag brukar alltid lyssna på Mix Megapol i bilen när jag är väg någonstans. Det tycker jag är jättebra. Jag lyssnar ju så fort jag får chansen. Dagens 3 mest valda låtar. Tack så mycket om du har varit med och valt musik i dagens program. Vi ska få se vilka låtar det är som har blivit mest röstade på, så att säga. Och på tredje platsen, ja, där hittar vi den här. Helt oväntat. Det tystnar i luren med Mira Brandt och Victor Lexell. På en tredje plats idag då i Sverige väljer på andra plats. Platsen idag, topp 1, ja det hittar vi. En låt från Så mycket bättre för säsongen här då. Och det handlar om New Kid naturligtvis. Och hans version av Helene Sjöholms. Du måste...
att du lyssnar på Mix Megapol. Jag heter Gry Forssell. Och jag heter Jakob Ökvist. 28 varje morgon försöker vi ju hjälpa en lyssnare med dilemma. Om du som lyssnar nu har ett dilemma som du behöver hjälp med, behöver du bara höra av dig till oss på mailadressen studion@mixmegapol.se. Ja, det kan ju handla lite om vad som helst, relationer, orättvisor, jobbiga arbetskollegor eller något annat som känns lite knivigt i vardagen. Vill man istället om jag tävlar om fina postpresenter, då ska man lyssna noga 7 och 8 varje morgon, för då öppnar vi just nu påskägg med hemliga artister. Och lyckas du lista ut vilken artist det är, så ska du ringa in till oss så fort du kan. 7 och 8 alltså. Men Jakob, du och jag, Karo och Jonas eller...
Megapols guldscen 2021. Nallekonserten med Lena Philipsson, Per Gessle och Petra Marklund framför ett publikhav med tusentals nallar. Skänk 100 kronor för att sätta en nalle i publik. På Listen to Your Heart. Per Gessle är ju en av tre fantastiska artister som du ser på våran Mix Megapols guldscen 2021. Jag kommer stå på scenen tillsammans med Rino Philipsson, Petra Marklund och Per Gessle. Läs mer om det på mixmegapol.se. Och hör du, nu är det dags för Peter Borås att komma in i studion. Ska göra musik och romantik om en liten stund. Men också naturligtvis då om 10 över 6-frågan. Och idag undrar Peter då, TV4s nya serie Masked Singer har gjort succé som fredagsunderhållning för hela familjen. Och i avsnitt nummer 2 så åkte fåret ut. Ja, vem var det egentligen som dolde sig bakom fårets mask och gav dessa jubel? Vet du det? Ja, du ringer 020 314 314. Så står Peter Borås beredd att ta emot ditt telefonsamtal. Jag som heter Ray Mattsson, tack så mycket för denna eftermiddag. Återkommer igen imorgon klockan 14. Nu blir det musik och romantik för slanten. Ha en skön kväll. Hej. På Mix Megapol är blandningen... Det är jättebra. På Mix Megapol får du verkligen blandad musik. Eftermiddag på Mix Megapol presenteras av vitdjur.com. Däck och fälgar på nätet. Du som sitter och kör bil nu, känner du dig träffad? Om du har ett stenskott i vindrutan med antydan till spricka, så är det viktigt att laga eller byta rutan innan den spricker mer och försvagas.
som det sitter i en Volkswagen, gör det hos dem som är experter på din Volkswagen. Volkswagen. Vi behöver svinmånga konsulter till företaget, pronto. Är det bra verkligen? Ja då, vi har 3 växel som funkar med alla operatörer. Nästa punkt. Hitta på vår affärsidé kanske? Det får konsulterna lösa. 3 växel kan ansluta nummer från alla operatörer. Trevligt. Välkommen till 3 företag. Det är kul, det är överraskande. Det är till och med lite fräckt. Det är skillnaden mellan att ligga i vinteride och att ha vårkänslor i hela kroppen. Just nu sparar du upp till 60% på sexleksaker i Simfuls stora vårrea. Se mer på simful.se, Sveriges fräckaste webbutik. Men skydda dig, rean slutar på söndag. Elströmmar in och pengar strömmar ut och ut. Det är för dyrt, det måste få ett slut. Vi borde byta till ett annat elbolag. Så kan vi få ett förslag. Ja, nu byter vi Elavtal. Spara pengar i tusental. En del av smarta. Goda nyheter för alla företag som vill bli mer hållbara. På Swedbank har vi just nu en tävling där vi söker företag med viljan att göra världen lite bättre. Det bästa hållbara sexina vad går ni? Att vinna 2,5 miljoner kronor. Good luck. Och skräddarsydd affärsutveckling. Läs mer om tävlingen och anmäl ert bidrag senast den 2 maj på swedbank.se. Så lampa var många vas guys. Han håller gärna på när på något bugs nå. Har många sagbot när tabunen på sig nå. Så att de får leva vidare idag och imorgon. Autoexperten.se. Längre lever din bil. Amiga sa fungerna. Godnatt gubben. Pappa, jag har ett favoritlag. Jag vet min lilla. Ser du? Nu släcker vi. Nå hon man ragged akong biking guys. Karon. Munaog na ko kay mag. Luto. Nu kommer känslorna. Streama hela. Hallo hon sana to mir. Okay, aling mug. So magnaog. Naog ta kay magluto ta og spaghetti. Spaghetti o spaghetti sauce. Ngayon na ko maligo. Magluto ko sa akay alay alay. So, time to make food. Tanawa mong gawas guys. Puno di hapog snow. So, wala pa ni uli akong dalaga. Kung bulak. Yung bulak. Bulaklakins. So, tungtun karon is spaghetti pababa, pataas. Asa naman to? Shoot fresh. Half meat. Onya, need na to ang onion o garlic. Okay na. Simple lang ang kinabuhi dari sa Sweden, guys. Di paliha sa Pilipinas, daghang arte. Arte. Left and right ang kaartehan.
så lilla crush tomatoes. Se. Pasensya, siya hinawa pa ko kailis. Mag-init ang tubig para spaghetti. Bombay dari guys nya barato rapod sa Pilipinas gagmay kayo nya mahal pag yung tag 5 buok dari kung summer nanom ko og Bombay, kung winter de pwede mananom kay punog snow patay ganking ganking pati mo pating yuta ganking. So Bombay need na to og so easy lang ang life diri, grocery daan dili pareha sa Pinas na nakay malimtan og padagan ra kas tindahan, way tindahan diri sa amo ang lugar, layo ang tindahan ay tindahan pero usara dakong tindahan dili pareha sa Pinas nga everywhere ang tindahan bisan asa. So tinuha na to guys kaya dili makita sa daming bayi kay arte di mukha og Bombay kapaon ang Bombay og makitaan arte sa tanang arte. So, dakog fats ang na burn karong adlaw. Need na to exercise once a week okay ra. Pero before every other day ko mag-exercise pero karon murag wala na. Gitapol. Try lang the best, try the best kung na ay time hala. Exercise. Kaya ng trabaho tagabi eh. Kapoy maadlaw. Tulog. Tibok adlaw. Trabaho na po pagmata. Luto. Ligo. Ano lang ang life. Limpyo pa. Mang laba pa. Kinabuhi. Una kong routine diri guys. Trabaho gabi eh. Tulog maadlaw. Kung may trabaho, manglimpyo, manglaba, magluto, magbake, anarang life, survive. Pero kung sa Pinas ka, easy rang life, pwede ralingkod-lingkuran. Dere. Paningkamot! Anarang life. Hindi ko expert yung magtagtadog Bombay. Hate na ako magtagtadog Bombay. Ay, pahilak ko. Maura ning Bombaya. Pahilak ko. Tao. Wala lang ang life. Nung man lang yung pandemic guys, uli na pa. Ligo pagdagat, painit,
singot. Bisan pag di ka mag-exercise, pinasington ka. Wow, na yun naka. Kuan sa Pinas. Kaya bisan di ka mag-effort o exercise, gawas yung singot. Direway singot. Kay kasus, di pa hilak na rin ko. Hate yun ako magpasta do pumbay. Oo, kumanta po. Sala, di pa hilak ang kuha ng bumbay. Ah, botkin sa kahang tao magpantad bumbay, di kahilak, no? Kaya ako, kahilak yun ko. Bisan on sa akong teknik, akong pamagi. Hilak man yun. Tay mahimo ane. Ayon ng ahos, pigaon na lang. O niya mong pang pigaog ahos dari guys. Sulod lang ahos dira. Kay pampahumot rin ahos dili ni pangkuan. Di na ko paborito ang ahos. Ganahan ko gahos pero kanang ahos sa mani nga kanang berry. Kanang crispy ganay kayo nga murag napagod. Pero kung ahos nga isagol sa pagkaon, suka ko ana. So dugmak na ang ahos. So, pwede rap na i-ana dira. So, okay na siya. So, igo na lang kung mag-mix ane. Matik. Luwag. Painitin na nato. Excited ra po kayo. Magtik ra po kayo. Magluto na. So, asin na natin ubi guys. Kaya aron lasa ko ng spaghetti. Dahil niya magluto ng spaghetti din niya kasi paretang pasta ito paretang. So, kasi nag-sabol. Thank you.
barrier na yun ang pagka-vlogger siguro, no? Mali, nakag-equipment sa amin. So, trabaho na pagkuhon niya, may hapon, maluto niya, maligo ko, may hapon, pagkumay, ready to go. Good. And then, the whole night. Anak naman kinabuhit, guys. Sleep until 3 o'clock. Cleaning pagmata. Maluto. Magpita pagmata niya, magluto. Exercise pag-yon. Maganda yung yoga kayo. Pag-i-cleaning niya, general cleaning. Pag-clean. Pag-clean. Sa katamay sa spaghetti sa Pinas abot na no? So I do it Swedish way na spaghetti sa Pinas kaya pinapatis ng to sweet style fiesta style sweet style ganun din eh simple lang butangan na to oh. Thank you.
Okay guys, so muna to, bye bye, oh, until next time, bye.